Hej och välkomna till Jonas Strandbergs YouTube-kanal. Idag ska vi titta på en riktigt spännande övergiven plats. Det här var länge en populär skola, men sen bestämde man sig för att spika för brädor överallt, över dörrarna, över fönstren. Så då var det helt omöjligt för både lärare och elever att ta sig in. Och nu ser det alltså ut så här. Ska ta oss på ett varv runt här. Det visade sig att någon redan är på plats här inne. Det var en bil parkerad utanför. Och jag kunde höra musik från insidan av byggnaden. Jag älskar den här låten. Jag försökte ta mig in för att delta i festen, men jag testade och dörrarna var tyvärr helt omöjliga att forcera. Trots mina upprepade ansträngningar. Till slut så tappade jag humöret och började bestämma mig för att åka hem. Men givetvis så spikade jag igen alla plywoodskivor innan jag gick hem. Tack för att ni har tittat. Hejdå.